Hej allihopa! Välkomna till dagens webbinarium om vätgasens roll i en energi- och klimatomställningen. Jag heter Mattias Wolnedeck och kommer att leda er genom detta webbinarium. Vi har närmare 500 deltagare idag, vilket visar på ett väldigt stort intresse för vätgasfrågan. Att det är någonting som engagerar många. Vi på Energiforsk har identifierat ett stort forskningsbehov kring vätgas i allmänhet och systemforskning kopplat till det i synnerhet. Och den anledningen till varför vi har valt att starta ett nytt sektorsövergripande forskningsprogram kring vätgas och dess roll i energi- och klimatomställningen. Och som startskottet på den här satsningen då, så inleder vi nu med en serie frukostwebbinarier i fyra delar. Detta är det första webbinariet. Som kommer följas åt av tre stycken fördjupade seminarier med 2 veckors intervaller ungefär. Så därför välkomnar vi såklart jättehemskt gärna inspel och era tankar kring det här området och vad programmet ska innehålla för någonting. Det går tyvärr inte så bra att skriva i en chatt, för vi har ingen sån öppen chatt. Där är Teams Live. Så då får ni istället skriva det under frågor och svar. Det går givetvis även jättebra att återkomma till oss efter webbinariet också om det är så att ni vill diskutera något samarbete eller annat. Bra, då tänkte jag gå vidare med att ge en kort introduktion till ämnet vätgas och försöka förklara lite varför det är så hett just nu. Vad är vätgas? Jo, det är det vanligaste och lättaste grundämnet vi har i vår natur. Det är en gas i sitt grundtillstånd i rumstemperatur, men övergår till flytande form i minus 253 grader. Vätgas är en energibärare precis som el. Som man kan använda som bränsle och råvara. Den kan framställas på många olika sätt, genom elektrolys där man spjälkar vattenmolekylen med hjälp av el och vätgas. Via förgasning som anlagar fast och kolhaltig material till gas under högt tryck och temperatur. Eller via ångreformering där man då framställer vätgas via naturgas och biogas. Så det finns många olika sätt att framställa vätgas på. Och det är även en biprodukt faktiskt när man tillverkar klor. Och sen om man ser till lagringsmöjligheter då, så är det vanligast att man lagrar i komprimerad eller flytande form. Även om det går att lagra i metaller. Sen när man ska använda vätgasen då, så kan man omvandla det till el eller värme via bränsleceller, gasturbiner eller förbränningsmotorer. Då. Och globalt, tittar vi globalt sett, så är det ungefär 70 miljoner ton vätgas som vi producerar årligen globalt. Och då kan man se att hälften av det här används inom petrokemisk industri. Det vill säga att man gör bensin och diesel med hjälp av råolja. Och andra hälften används till ammoniakframställning som används för konstgödsel. Precis. Man brukar prata om tre olika typer av vätgas. Grå vätgas, blå vätgas och grön vätgas är de vanligaste färgerna på vätgas som brukar diskuteras kring. Grå vätgas, det är ju vätgas från naturgas. Det är den vanligaste vätgasformen vi har idag som framställs fossilt och i stora utsläpp. Kombinerar man den med CCS-tekniken och så man fångar in och lagrar vätgasen så blir det blå vätgas. Och sen har vi grön vätgas och här brukar man prata om internationellt i alla fall att elen ska komma från förnybara källor. Ur ett svenskt perspektiv där vi har en kraftsektor med lite låg klimatpåverkan så kan vi tycka att från ett klimatperspektiv så spelar det inte så stor roll varifrån den här elen egentligen kommer då, vilket kraftslag.
Men generellt kan man i alla fall säga att det finns en stark internationell politisk vilja att gå från grått till grönt. Och att grönt är huvudspåret då. Samtidigt finns det de som menar att det finns, för att man skulle lyckas med en omställning så kommer blå vätgas ha en funktion för att kunna driva upp de här volymerna som krävs för att komma ner i kostnader. Så. Det har hänt väldigt mycket inom vätgas det senaste året. I somras lanserade EU sin vätgasstrategi tillsammans med hisnande 4,6 biljoner kronor till 2030. Det motsvarar alltså nästan 5 svenska statsbudgeter i storlek. Och i många andra länder runt om i världen så har man börjat ta fram eller kommunicerat att man ska göra åtminstone nationella strategier. I Sverige har vi exempelvis Fossilfritt Sverige som gick ut efter sommaren att man ska ta fram en svensk ammoniak- och vätgasstrategi. Nu ser det hänt väldigt mycket på den politiska nivån på kort tid när det gäller vätgas. Och där EU tydligt har satt riktningen att vätgas har en viktig roll att spela framöver. Hur blev vätgas så hett då, kan vi fråga sig. Vätgas är ju väldigt hypat just nu som ni känner till. För hypat kanske en del tycker. Och när vågen väl har lagt sig så är vi kanske fortfarande 20 år ifrån vätgassamhället. Lite som det alltid varit. Eller? Det finns faktiskt saker som talar för att det finns något substantiellt den här gången. Som skulle kunna få stor inverkan på vårt energisystem och våra förutsättningar att nå klimatmålen. Vi har Parisavtalet. Även om långt ifrån alla länder är anslutna till det avtalet så lägger det på en sätt ribban för den globala klimatpolitiken. Och sen har vi EU såklart som gärna vill ta ledarrollen i den här kampen mot klimatförändringarna. Och man har ju då det här klimatramverket då. Inom EU och ett mål om att vi ska nå ett netto noll utsläpp 2050. Och det här får ju såklart konsekvenser även för Sverige, vad som händer i Sverige. Och Sverige har ju också en önskan där tror jag att ta lite den ledarrollen även inom EU i sin tur. Så att, och där har vi ju målet om att bli världens första fossilfria världsfärdsland med initiativet Fossilfri Sverige som en pådrivande kraft. Och där i sin tur har vi satt stort tryck på framförallt industri- och transportsektorn. Att ställa om och bli mer klimatvänliga. Och börjat se möjligheterna med vätgas. En annan viktig faktor är att vi bygger ut väldigt mycket vindkraft just nu. En snabb utbyggnad som motsvarar ungefär den vi hade för kärnkraft på 80-talet. Där vindkraften om redan ett par år förväntas utgöra en tredjedel av den totala elanvändningen. Och då har en installerad effekt på ungefär 15 gigawatt. Och det motsvarar ju nästan, man är nästan uppe i vad den teoretiska maxproduktionen är för vattenkraften. Och tillsammans då med mildare och kanske även blåsigare vintrar. Det är ju sådana situationer som vi har, så hade i början av veckan med negativa elpriser för andra gången i historien. Och då är vi ändå inne i en vintermånad. Första gången var i februari, det här hände vanligtvis den kallaste månaden på året. Och det här säger någonting också, kanske på vad vi kan förvänta oss framöver i takt med att klimatet förändras. Så vi räknar med att det kommer att bli betydligt fler timmar med låga eller inte negativa elpriser framöver. Den utveckling som är för att stanna. Och sen har ju dessutom vätgasteknikerna för elektrolysörer och bränsleceller gått ner väldigt mycket i pris på senare tid. Och även blivit bättre, fått längre livslängder och sådär. Och det spelar också in såklart för kalkylen. Och sen har vi även, finns det även nu som ni andra känner till, kapacitetsutmaningar i elnäten som flaskhalsar. Och där tror vi också att vätgasen kan spela en viktig roll framöver för att underlätta
de utmaningarna och även för att balansera elsystemet då. Vad är det som gör vätgasen speciellt då? Jo, det finns många olika användningsområden inom kraftsektorn. Jag nämnde precis här, balansera systemet och flaskhalsar. Inom industrin har vi hybrid som ett känt exempel med att man kan göra stål utan kol. Faktum är dock att vätgas används inom väldigt många andra industrier också. Det finns väldigt många intressanta tillämpningsområden inom läkemedel, textilindustrier, plastindustrier etc. Och inom transportsektorn så kan man använda vätgas för att producera biogas och biodiesel och andra typer av syntetiska drivmedel som etanol, ammoniak för att minska utsläpp inom transportsektorn. Så sammantaget, det finns väldigt många olika tillämpningsområden för vätgas och vätgas kan vara en viktig pusselbit för hur vi både kan ställa om vårt energisystem och samtidigt nå klimatmål. Med detta tänkte jag lämna över ordet till vår första talare, Anna Valentin, som är avdelningschef på Energigas Sverige och som kommer att prata om EUs vätgasstrategi. Varsågod, ordet är ditt, Anna. Tack så mycket. Precis. Då ska jag prata lite om vätgasstrategin som kom i somras. Anna Valentin heter jag, Energigas Sverige. Jag ska börja med att dela min skärm så att ni ser min presentation. Sådär. EUs vätgasstrategi, och då vill jag börja med att säga att de påståenden som jag kommer säga nu under presentationens gång, det är sådana påståenden då som kommer från den här vätgasstrategin, så att det är inte på något sätt mina egna påståenden eller mina egna siffror, utan det jag kommer prata om nu, det är hämtat direkt från vätgasstrategin. När man ska prata om EUs vätgasstrategi, då bör det nämnas att EUs strategi kom tillsammans med en strategi om integrering av energisystem. Och det är tanken att EUs strategi för integrering av energisystem och EUs vätgasstrategi, de ska komplettera varandra. Så de här två behöver ses tillsammans i ett sammanhang. De fokuserar på tre stycken olika områden. I första hand är det en ökad elektrifiering av sektorer som har svårt att komma över till andra bränslen och de som använder fossila bränslen idag. Och det här ska också ge ett nät av nya laddningsstationer för elfordon vid sidan om utbyggd sol och vindkraft. Och sol och vindkraften är ju för att man ska få den förnybara vätgasen här. Man ser också att för de sektorerna som har svårt att elektrifiera, där framhåller man fortfarande förnybara bränslen som till exempel biogas, andra biobränslen eller förnybar vätgas. Och sen steg tre är att man ska ha ett mer cirkulärt och energieffektivt system så att man också ska spara på energi och helt enkelt förbruka lite mindre än vad man gör idag. Det är ju väldigt tydligt i vätgasstrategin att EU har stora förväntningar på vätgasens möjligheter. Jag tänker inte läsa upp det citatet som ni ser framför er i detalj. Men det framgår tydligt är att kommissionen tycker att vätgas har stora tillämpningsområden både som råvara, som bränslen, som energibärare i många olika tillämpningar. Och det här dessutom helt utan att släppa ut koldioxid och i princip inte ge några upphov alls till utsläpp och luftföroreningar i användarledet. Och det är klart att med den ingången, då tycker man ju att vätgasen låter ju som att det finns alldeles fantastiska möjligheter. Och kommissionen ser därför också att vätgas är ett väldigt avgörande bidrag för att klara EUs klimatmål och Parisavtalet. Men då ska man ju komma ihåg att vi står ju inför väldigt, väldigt stora utmaningar för att få vätgasstrategins ambitioner på plats. Vi får kika lite på möjligheterna här. Det finns ju ett väldigt tydligt utstakat mål. EU ska bli klimatneutralt, vi ska ha ett integrerat energisystem och man vill ha förnybar vätgas och förnybar el i centrum. Men idag utgör vätgas bara en liten blygsam del av hela energimixen och det gäller både globalt och inom EU. Mestadels bygger dessutom produktionen idag på fossila bränslen och det här ger upphov till mellan 70 och 100 miljoner ton koldioxid per år i EU. Och de här måste ju också bort om man ska klara hela vägen så att den här vätgasen som finns idag måste ju också då bli förnybar på sikt. Enligt EU-strategi
strategiska vision om ett klimatneutralt EU, den kom lite längre sen, den kom i november 2018. Då anger man att andelen vätgas i Europas energimix ska växa från 2% idag till 14% 2050. Och det är ju en ganska stor förändring. Och då ska man ju också komma ihåg återigen att vätgasen också ska bli förnybar, den ska inte vara fossil. Därför ska man då ha prioritet på producerad el från solceller och vindkraft. Man vill ha den förnybara elen. Men man ser också att på kort och medellång sikt så kommer det behövas fossila bränslen för produktion av vätgas, men då i kombination med CCS. Men det ser man mer som en övergångslösning. För att klara det här så krävs en ökad efterfrågan, en utbyggd distribution och en uppskalad produktion. I strategin uttrycker man det här som att vätgasekonomin förutsätter en utveckling längs hela värdekedjan. För att öka tillförsel och produktion kommer man behöva kostnadssänkningar på tillförselsidan. Och det handlar ju väldigt mycket om att man måste få ner produktionskostnaden på förnybar el. Det kommer behövas mycket finansiella stöd. Därför kommer ju revideringen av det statsstödsregelverk som vi har idag bli jätteviktigt. Vad kommer man ens få ge stöd för och på vilket sätt kommer man få utforma de här stöden? Där kommer det ju dessutom bland annat bli väldigt viktigt hur man ser på fossil kontra förnybar vätgas i den frågan om vad man får ge stöd till. Man behöver också öka efterfrågan och här överväger kommissionen att införa en kvot på andelen förnybar vätgas i de sektorer där man redan använder vätgas. Och så säger man att man ska komma tillbaka med åtgärder när det gäller industriella processer som till exempel stål- och metanolproduktion men även andra processer. Och att man också kommer utvidga och utveckla planerna för transportsektorn i en kommande strategi. Här har man fortfarande inte riktigt landat hur det ska se ut. Men egentligen skulle man kunna säga att EUs vätgasstrategi är en färdplan för vätgas i Europa fram till 2050. Om vi delar upp den lite grann här i tre delar, om vi tittar på produktion, distribution och användning och börjar med produktion här. Då tittar man på första fasen är från 2020 till 2024 och där ser man stöd till elektrolysanläggningar för förnybar vätgas upp till 6 gigawatt kapacitet. Och det här ska då ge 1 miljon ton förnybar vätgas ungefär enligt strategin. Och i början av den här satsningen då, fortfarande 2020 till 2024, då ser man att elektrolysörerna då ska etableras där efterfrågan på vätgas finns. Så att de här ska ha en direkt koppling till lokal förnybar el. Så då måste man hitta platser där det finns bra förutsättningar för att producera förnybar el. Men där man också har en större förbrukare då på vätgas på samma plats. I fas 2 däremot, då menar man att vätgas ska vara en fullvärdig del av EUs integrerade energisystem. Då pratar man om elektrolysanläggningar som har kapacitet upp till 40 gigawatt, så då är det lite större. Och produktion upp till 10 miljoner ton förnybar vätgas inom EU bara då. Och här aviserar man åtgärder för att det fortfarande är en viss del fossilbaserad vätgasproduktion, men då ska det vara i kombination med CCS. Men också att man utvecklar lokala vätgaskluster och då börjar man se lite mer att man transporterar gasen lite längre sträckor, men det är fortfarande regionala nätverk i första hand. Men man hoppas på en användning i lite flera områden, lite bredare. Och sen 2030 till 2050, det är fas 3, då ska vätgastekniken ha mognat och då ska det vara en fullskalig utbyggnad och en naturlig del av det energisystemet som man har i Europa. Då har vi distribution som blir nästa steg då. Det är samma faser, man börjar fortfarande på 2020 till 2024. Och då börjar man precis som jag nämnde på föregående bild, att man i första hand tänker att första steget, då kommer produktion och användning ligga ganska nära varandra. Så då blir det en ganska begränsad infrastruktur för transport. Men man börjar också planera lite större medellånga och avstånd, transport på medellånga avstånd och man börjar också planera för ett stomnät, lite större delar. Och man kommer också behöva jobba med den infrastrukturen för avskiljning och användning av koldioxid. För att vi sa ju det att första delen här förutsätter på kort och medellång sikt att man jobbar även med fossil vätgas och då kombination med CCS och det kräver ju också en infrastruktur. Sen har vi 2025 till 2030. Då har man en infrastruktur i hela EU.
Man har kommit lite längre på den här transporten mellan områden som har stor potential för förnybara källor till de områden som har stor efterfrågan på vätgas. Här har man också alltså kommit till att det kan vara så att det finns det olika platser som lämpar sig för produktion av förnybar el och helt andra platser då där man har de stora förbrukarna. Och det kan även vara i andra medlemsstater. Så här måste man ha löst hur man ska kunna handla med vätgas över gränserna på ett bra och rättssäkert sätt. Man planerar också fortsatt planering, men här man kommer lite längre då än i fas 1 för det stora stornätet som ska vara ett EU-omfattande vätgasnät. Man vill också inrätta ett nät av tankstationer här för vätgas. Och sen den sista delen, då har vi det här helt enkelt. Vi har ett stort utbyggt vätgasnät i hela Europa. Och det är fortfarande lite oklart här om det då skulle vara det stora naturgasnätet som har Europa idag som används till vätgas eller om det ska vara ett nytt gasnät. Sista delen är användning. Då har vi samma faser. Vi börjar på 2020 till 2024. Där har vi ju redan inne i den fasen skulle man ju kunna säga. Vi har ju kommit en bit här redan. Och på användningen här, då tänker man ju återigen då att den här användningen ska finnas i anslutning till den förnybara vätgasproduktionen. Och då pratar man mycket raffinaderier, stålverk och kemianläggningar som kan ju vara väldigt stora förbrukare, behöver mycket vätgas. Och man vill också bygga ut då nätet för tankstationer för vätgas, framförallt för tung trafik, bussar och lastbilar som går med vätgasdrivna bränsleceller. År 2025 till 2030, då menar man att då ska förnybar vätgas gradvis bli kostnadsmässigt konkurrenskraftigt med andra former av vätgasproduktion. Så den förnybara ska väl kunna konkurrera med den fossila vätgasen under den här perioden. Och då jobbar man fortfarande med användare för stålproduktion, för lastbilar, olika transporttillämpningar. Man börjar prata järnväg, vissa delar av sjöfarten och det blir större förbrukare i den här fasen. Men här jobbar man också mer aktivt med att använda förnybar vätgas för att balansera elsystemet som ju är ett väldigt viktigt användningsområde för vätgasen. Ju mer förnybar elproduktion vi kommer få in i systemet, ju viktigare kommer det ju bli att kunna balansera och lagra och hitta flexibilitet i det systemet. Och vätgas kommer här ha en väldigt stor roll, bland annat för lagring. Och sen har vi fas 3 och då är det återigen, då ska det här i princip vara färdigt. Då ska vi ha både vätgas men vi ska också ha en utbyggd infrastruktur för syntetiska bränslen som är baserade på vätgas eller koldioxid. Och de ska få ett bättre genomslag i flera sektorer och då pratar man även luftfart och sjöfart men också industriella processer där det är svårt att fasa ut fossila bränslen. Så vad händer nu? Som ni har förstått av den här målsättningen så kräver ju det här en väldigt ambitiös och samordnad politik. Det kommer behövas politik både på nationell nivå, på EU-nivå men också i mycket kontakter internationellt utanför EU för att det här ska bli möjligt. Om man tittar allra sist i EUs vätgasstrategi så finns det en lång lista över centrala åtgärder. Det går inte att ta med alla dem i en sån här presentation på 10 minuter. Men bläddra gärna i dem och det kan sägas att i princip är det en lista över nästan alla berörda EU-regelverk som behöver ses över utifrån strategin. Det handlar om energiskattedirektivet, det handlar om statsstödsregler och det handlar om RED 2, förnybartdirektivet och en lång lista på direktiv som blir viktigt här. Och det handlar ju naturligtvis också om de här pengarna som avsätts till EUs utveckling av vätgas och hur de ska fördelas och på vilka satsningar. Och så uppmanar kommissionen, parlamentet, rådet och alla andra EU-institutioner att man hela tiden ska ha vätgas i bakhuvudet när man tar fram nya strategier eller nya meddelanden eller nya direktivsförslag. Hur ska vi göra vätgasen som en självklar del i vårt energisystem? Vi ska fasa ut fossila bränslen med hjälp av vätgas och vätgasen behöver bli mer konkurrenskraftig och förnybar. Och då tänker jag att vi kommer väl få höra mer om det här senare idag, om vi är redo att anta den här utmaningen. Tack! Tack så jättemycket Anna för denna inblick i EUs vätgasstrategi som ju är väldigt omfattande. Imponerande att lyckas få säga allt det där på 10 minuter. En fråga till dig Anna.
Nätgasstrategin innebär ju sagt enorm utmaning för EU. Stora åtgärder, satsningar och resurser inom både produktion, distribution och användning. Skulle du säga att den är realistisk eller är en utopi? Just där man känner sig just idag så kan det ju nästan kännas som en utopi faktiskt. Man kan väl säga att det är väldigt, väldigt mycket som måste falla på plats. EU har väldigt mycket att jobba med i det här, och det är ju mycket direktivsförslag som måste få plats. Det är mycket stöd som måste utverkas. Det är mycket problematik kopplat till elnäten som måste lösas för att det här ska bli möjligt, och det vet vi ju inte minst i Sverige. Vad det är för tidsaspekter kopplat till det. Hur lång tid det tar. Det är ju tillståndsprocesser som måste hanteras och lösas, kunna gå smidigare sätt. Och beskattningen av vätgas inte minst, som är väldigt, väldigt oklar. Både hur beskattningen fungerar idag, men också hur den ska fungera efter kommande energiskattedirektiv. Som egentligen inte alls har med vätgas. Och problematiken när vätgas används i en bränslecell. Och man får börja diskutera om man ska beskatta bränslet in i vätgascellen eller elen ut från bränslecellen. Det här är ju väldigt, väldigt oklart. Jag kan säga att Skatteverket sitter utifrån nu gällande lagstiftning, nu gällande direktiv, och tittar på ett ställningstagande kring beskattning av vätgas. Men det är ju här och nu. Din fråga gäller ju snarare hur det kommer bli i framtiden. Det känns lite som en utopi, men jag håller tummarna. Det är mycket knäckfrågor som måste lösas. Distributionen blir jätteviktig. Hur ska metan ses i förhållande till vätgas? Ja, det finns en lång rad knäckfrågor här. Tack så mycket för bra svar. Inte omöjligt, överkomligt tolkar det som. Vi går vidare i programmet. Dessvärre har Björn Aronsson råkat ut för lite tekniska problem. Så vi lämnar faktiskt vätgasstrategidiskussionerna för en liten stund. Och går vidare till vätgasens möjligheter för gas- och infrastrukturbolagen. Och där så börjar vi med Hans Kreisel som är koncernchef på Nordion Energi. Att berätta ert perspektiv på vätgas. Varsågod Hans. Tack så mycket. Då ska jag bara ta fram det här bildspelet. Jag sitter ju också i vätgasstrategin. Ni ser min presentation nu, va? Ja. Ja, vad bra. Så jag ska på 10 minuter snabbt försöka ta mig igenom den här presentationen. Ge er en liten överblick över de stora utmaningarna och ta mig fram till vad som behövs för att vi ska kunna klara av den här omställning som vi har framför oss just nu. Jag har varit ute i Europa och pratat om detta under några års tid, och jag brukar vilja att ni tar med er några saker när ni har lyssnat på mig här. Det ena är, ta med er de stora talens lag. De stora talen i Europa och det vi har framför oss är väldigt viktigt att komma ihåg, för att det innebär att vi nummer två måste planera det vi ska göra och använda alla energibärarna för att kunna klara av det. Nummer tre är att vi kommer att kunna klara av den här utmaningen. Och jag tycker den är väldigt rolig och väldigt spännande. Jag klev över på detta bolaget, har en lång erfarenhet i energibranschen, både från el och fjärrvärme och från gassidan i massa olika europeiska länder dessutom. Det här bolaget bildades här nu i början av året. Huvudsyftet är att vi ska ställa om gasnätet till 100% grön gas och att vi ska påbörja det som kallas sektorkopplingen som Anna nämnde tidigare här. Jag skulle vilja ta mitt avstamp egentligen i EU där vi lämnade Anna här. Ska vi kunna klara att bli netto noll till 2050 som är EUs mål och många andra medlemsstaters mål. Sverige har ett lite tidigare mål, så krävs det energieffektivisering i stora delar. Vi har ett högt fokus på elektrifieringen. Och så kom den här stora satsningen under sommaren just nu på vätgas. Grön vätgas. Vi har även sett den tyska strategin komma under våren som också var grön vätgas. Och vi har påbörjat den svenska strategin nu. Det finns strategi för Holland, i Danmark och så vidare. Jag vill bara att ni kommer ihåg några saker. Och det är att i Europa ska vi ställa om
12 500 terawattimmar fossilt. Det är 6 000 terawattimmar olja, det är över 4 000 terawattimmar gas och 2 500 terawattimmar kol. För närvarande så har vi ungefär 2 500 terawattimmar el i systemet och det har vi hållit på att jobba med i ett par decennier nu för att ställa om. Vi har kommit ungefär halvvägs, under kanske 40%, vi ligger på 900 terawattimmar förnyelsebart i det systemet nu. Att tänka sig att det är de här 900 terawattimmarna eller även en kraftig utbyggnad av dem, dess negativa priser som ska kunna byta ut de 12 500 terawattimmarna är inte realistiskt, utan vi kommer behöva använda flera energibärare för att kunna klara av det där. Tyskarna likadant, de har 500 terawattimmar el idag. För att klara sin omställning behöver de 900 terawattimmar elproduktion, de behöver 300 terawattimmar biomassa och upp till 900 terawattimmar vätgas. Tillverkar de 1 500 terawattimmar el ihop för de 2 400 terawattimmar, så ungefär lika mycket som hela EU idag. I Sverige är vår utmaning att vi tillverkar 140 terawattimmar el. Vi har 120-130 terawattimmar bio eller fossilt att byta ut idag. Det fossila ligger till väldigt stor del längst upp i norr. Det är stålindustrin till exempel som vi behöver klara av att hantera. Vilket gör naturligtvis att en stor utbyggnad av vindkraften är väldigt, väldigt viktig för oss. Den kommer också att ske upp i norr. Men att jag måste säga emot det lite, Mattias, runt omkring de 14 gigawatten vindkraft. De 14 gigawatten vindkraft motsvarar inte de praktiska 13 gigawatten vattenkraft vi har idag. Och det beror naturligtvis på tillgänglighetsfrågan. Så bara att vi råkar ha lika mycket installerad effekt ger en väldig skillnad mot vattenkraften. Det finns mycket att göra i vattenkraften också för att hantera den. Det vill jag komma fram till. Men jag vill att ni har med er de här stora talens lag. För 1,5 år sedan så lämnade vi till kommissionen en pathway för omställning av gassektorn. Jag nämnde att de är på över 4 000 terawattimmar idag i EU, naturgas. Omställningen kommer se ut på det viset att man går över till ungefär 1 200 terawattimmar biogas som är potentialen i Europa och 1 700 terawattimmar vätgas, varav en stor del kommer vara blått och en stor del kommer vara grön. Den allra största delen kommer att kunna vara grön. Ska bara göra så här. Ja, för att ta den svenska utmaningen och för att ta det där Mattias lämnade oss här, vindkraft, enligt Disvaluchis utredning som kommer i år, så ser vi fram emot ett underskott på elen i förhållande till vårt behov nu till 2045. Här kommer vi behöva att hantera den här frågan, antingen att vi inte lägger ner kärnkraften eller att vi bygger ut på något annat sätt. Men jag vet efter att ha varit och pratat i Tyskland för några veckor sedan att de räknar med att kunna importera sin el för att tillverka sin vätgas. Och alla länder jag har pratat i räknar med att det ska kunna komma till el på ett eller annat sätt att hantera vätgasen. Så det är mitt första budskap. Kom ihåg de här stora talen. När det är mitt andra budskap, nämligen sektorkopplingen och planerar det hela. Så jag vill bara visa er en bild här som visar lite kostnaderna, hur de ser ut just nu. Här kommer behövas väldigt mycket teknikutveckling och sånt där. Kommer att trycka kostnaderna. Men om jag tittar på energikostnaderna, nu är de inte riktigt rättvisande på den här bilden för att de innehåller också verkningsgraden i omvandlingen till vätgas. Så det är därför de sticker upp lite de här priserna. Utan ni kan egentligen ta er längst åt höger och titta på att ska vi tillverka vätgas idag så hamnar vi i ett spann runt omkring 29 kronor per kilo vätgas som vi använder oss av CCS också. Och använder vi el som bas så ligger vi ungefär på 44 kronor per kilo vätgas. Jag tror att de här 44 kilorna kommer tryckas väldigt mycket under de kommande åren på grund av teknikutveckling. Men ska ett företag välja neutralitet när det gäller CO2-utsläpp idag så är det mer konkurrenskraftigt att välja gasen. Sen så utgår jag från att vi kommer att behöva använda båda två. Som jag nämnde tidigare så har vi ju en stort
stor omställning av de fossila bränslena längst upp i norr i Sverige, och det är också där vi har Luleälv och Piteälv. De kommer inte ens räcka till för att hantera de här, utan mycket av den vindkraften som byggt kommer också behöva försörja norr ut till stålindustrin. Och ska vi då bygga ännu mer vindkraft och sedan så transportera ner den till södra Sverige, så innebär att vi kommer bygga väldigt många 400 kV-ledningar som kommer stå tomma egentligen den största delen av året. Så mitt klara budskap är här, precis som EU-kommissionen, att vi behöver bygga regionala energisystem där vi använder allting som vi har egentligen. Både gassystemet, fjärrvärmesystemet och industri- och transportsektorn. Andra stora budskapet från min sida är lita på teknikutvecklingen. Vi har sett den på solsidan, vi har sett den på vindsidan, vi har sett den på batterisidan. Vi har sett den på datachips-sidan. Vi kommer få den också på elektrolysörer och inom CCS och energilagring. Vi måste bara börja våga investera. Och när jag pratar om investera pratar jag inte pilotanläggningar, utan jag pratar om no regret-anläggningar. Sådana anläggningar som är dimensionerade för att hantera vår framtid totalt. Väldigt viktigt för oss inom infrastruktursektorn är att börja planera el- och gasnätet tillsammans. Göra 10-årsplanerna ihop så att vi kan få vätgasanläggningar att stötta industrin och transportsektorn. Även sjöfarten, som vi glömmer väldigt mycket i våra energibalanser idag, men som är en enorm energislukare. Bara inom SECA-området, alltså Engelska kanalen, Bergen och Östersjön, ligger vi på över 350 terawattimmar. Så ni förstår ju på storleksordningen runt omkring detta. Så att jag skulle vilja säga att just nu så driver staten som bara den och staterna i Europa. Vi är beredda med mycket kapital att investera och hjälpa till. De 430 miljarderna euro som man allokerar från EU, där 180 kommer från bidrag, resten ska komma från oss, och vi är beredda på att göra detta ihop med staterna. Därmed är jag färdig. Tack så mycket för att ni lyssnade. Stort tack, tack Hans, också för referensen till denna välkomponerade låt av Ebba Grön. En första fråga här. Hur ser ni på Nordion kring behovet av ny vätgasinfrastruktur? Ni har infrastruktur sedan innan, men kan det vara intressant att även bygga ny infrastruktur? Ja, vår inställning är ju den, till skillnad från Europa så ligger vi mer på kommissionens inställning. Och det är så här att Europa tittar man på att konvertera en stor del av gasnätet över till vätgasnät och dela upp det. På det viset de har möjlighet att göra det också på grund av att de är maskade nät. Vår inställning är mer att vi ska börja med att bygga önät. Och det önät kan vara i kring Göteborgsregionen, petrokemi, kemiska industrin. Och Göteborg naturligtvis, som har väldigt ambitiösa mål för sig själva. Vi har de mellansvenska regionerna och vi har absolut högst upp i norr. Och sen så kör jag igång med önät istället. Behövs det i framtiden att vi behöver koppla ihop det, så gör vi det. Men låt stället handeln ske över de redan kommoditiserade handelsplattformarna vi har idag för el och för gas, och sen så låter vi helt enkelt konverteringen till vätgas bli en reglerad infrastrukturfråga istället. Och vi är väldigt mycket för reglering, som du förstår. Förstår. Intressant också att du nämnde sektorkopplingar. Vi har ju, som du känner till, Hans, ett projekt pågående på energiforskning, sektorkopplingar, och kommer antagligen göra fler av den typen framöver inom ramen för vätgassatsning. Har du någon favoritsektorkoppling? Om ja, varför? Ja, alltså min stora favorit just nu är ju vi kan inte starta nya processer på Pågens. Vi har problem i Ystad. Vi ser att Göteborg ska växa med ett Halmstad mer än det. De kommer gå in i constraints när det gäller elen där. Och vi har Stockholm som inte klarar av att bygga ut. Samtidigt så har vi 1000 megawatt tillgängligt i vår energibärare och gasnätet.
Vi har 800 megawatt elproduktionskapacitet i Göteborg och Malmö här. Problemet är att det inte är grönt. Men vi måste få det grönt. Så att, tittar vi på Åsa Westlunds utredning som ska producera 10 terawattimmar biogas till exempel för några hundra miljoner, så är det ju, det är peanuts i förhållande till de investeringar som behövs på vätgassatsningarna. Så att den enklaste, största sektorkopplingsgrejen just nu, det är ju att se till att använda redan investerade anläggningar, men se till att de blir gröna. Det är det som är det viktigaste. Tack för svaret, Hans. Vi går vidare till Per Sellerholm på Linde att presentera ert vätgasperspektiv. Varsågod, Per. Tack så mycket. Nu ska jag se, jag ska dela min skärm bara så att det blir... Så, tack för att ni blev inbjudna. Jag kommer alltså, Per Sellerholm, kommer från Linde. De som inte känner igen namnet Linde eller företag Linde, så hette vi fram till årsskiftet AGA, Gustav Dahléns gamla bolag. Och vätgas har vi hållit på med i... Per, får bara bryta det. Kan du sätta på din presentation i helläge? Vi ser inte så mycket av din presentation just nu. Syns den i helläge nu? Nej. Du måste ta, du får gå tillbaka Per och sen så får du välja din helägesskärm. Så om du... Går jag tillbaka. Och jag tar skrivbord då och gör... Ja, det är också ett alternativ. Så. Så får ni se till om ni ser hel. Nu ser det mycket bättre ut. Tack så mycket. Ja, men vad bra då. Då fortsätter jag presentationen. Per Sellerholm som sagt från Linde. Och vätgas har vi hållit på med i många år, men som alla har sagt hittills före mig här så har det blivit otroligt hypat under de senaste kvartalen. Om vi tittar på den här bilden så ser vi längst till höger att vi har nu tåg i Tyskland som ska drivas på vätgas. Vi var till och med i ett amerikanskt aktieägarprogram, Mad Money, där man pratar om de aktievärdet på företag och där specifikt den framtida potentialen på vätgasmarknaden diskuterades intensivt. Vi har också aktiviteter i Sverige och längst till vänster som ser ni där att även på MSNBC så uppmärksammades att vi har värmt nu för första gången fossilfritt stål. Och det här kommer jag återknyta till att komma in på slutet av min presentation och berätta vad vi har gjort för någonting i verkligheten när det gäller att komma bort från det fossila. Kort om Linde. Linde PLC bildades för 2 år sedan när Praxair och Linde AG gick samman. Bildade världens största gasbolag, 8000 anställda. Och tittar man på vad vi gör, vi producerar gaser, vi distribuerar gaser och vi applicerar gaser, själva användningen av gaser. Och här kommer vätgasen in förstås då sedan lång tid tillbaka där vi har på platsproduktion, on-site-produktion av vätgas. Men man kan också försörja vätgas med cylinder eller paket som vi säger på svenska eller tube trailers, alltså stora lastbilstransporter. Flytande är också ett alternativ, har funnits på fåtal platser i USA och Tyskland. Det pratas mer och mer intensivt nu om att flytande gör vätgasen för olika applikationer. Tittar vi på appliceringen då är det mycket hur man använder vätgasen i processer. I till exempel värmebehandling där man använder vätgas i det idag. Och så även då det vi kommer komma in på slutet är förbränning med vätgas och syrgas. Och tittar man specifikt in på vätgaskedjan, värdekedjan för vätgas, så längst till vänster så börjar vi prata om produktionen. Och man har nämnt här nu på de tidigare presentationerna flera gånger att det är en finns ju olika sätt. Den alla nu pratar mycket om är framförallt elektrolysörer som får grön el och producerar vätgas. Men man kan ju också ha klassiska steam reformers som används av CCS-teknik för att ta hand om CO2. Men då har vi ju inte den gröna vätgasen vi pratar om. Idag så har Linde en 80-tal elektrolysörer i drift och ett 120-tal SMR, steam reformers.
nästa steg man tittar på, det är ju att när väl vätgasen är producerad så behöver man ju också göra någonting med vätgasen. Den ska ju beroende på appliceringsområdet. Vanligtvis måste renas, trycksättas och beroende på var den ska användas så diskuterar man ju också att flytande göra. Sen gäller det också att få ut den till användaren. Och tittar vi på det här sättet som finns så är ju det vi pratade om tidigare, pipelines är ju ett väldigt effektivt sätt. Och idag har Linde redan 650 km pipelines vid vätgas. Vi har även en cavern, saltgruva eller saltgrotta där vi använder storage, alltså för en buffer för vätgas. Och sen måste man till det sista som man måste också ha kunskap om, det är att när man väl kopplar in vätgasen, hur man gör det då för att få det mer, att det fungerar säkert och både säkerhet och i driftmässigt sätt. Tittar man då, jag tänkte bara lyfta blicken och titta vad händer här där vi är inblandade och har mycket dialog i Skandinavien. Då har vi ett väldigt stort tryck nu just nu på diskussion på den marina sektorn. Speciellt i Norge, där har man ju ett uttalat mål att titta på sina färjedrifter i norra Norge. Här pratar vi också med flytande vätgas. Sen har vi tunga transporter som speciellt nu med samarbete med Daimler och Volvo så ser vi att här är ett område också som kommer att ha mycket aktivitet inom. Det sista jag har på den här sliden, bilden, är ju processindustrin. Och då tänkte jag fokusera på vad vi har gjort. Och vi jobbar ju mycket mot bland annat mot stålindustrin. Och tittar man på stålproduktionen så här är en generell bild av stålproduktionen. Och vad vi gjort här är att vi har markerat där vi ser en möjlighet att använda vätgas. Och det allra mest kända just nu som alla känner till, det är ju hybridprojektet. Som tittar mot masugnen. Vad vi tittar på, det är snarare reheating, värmningsugnarna. Och där inledde vi för 1,5 år sedan, kanske drygt, ett diskussion med stålbolaget Ovako. Hur det här skulle kunna genomföras. Ovako har redan idag konverterat eller försökt få ner sitt CO2 footprint och bland annat har man konverterat många av sina ugnar till syrgasförbränning redan, så kallad oxyfuel-teknik. Men vi var inte villiga att kasta oss in i, vad var det sa Hans, no regret-installation, utan vi vill gärna ta en sväng förbi och prova, för det finns många frågetecken innan man applicerar vätgas i stålindustrin. Vi har den möjligheten på Linde att vi har ett förbränningslabb i Älvsjö här söder om Stockholm. Där vi kan göra olika försök. Så där har vi ett antal ugnar. Så vi såg till att utrusta den här ugnen med vätgassystem. Den har redan idag naturgas och propan. Men även vätgassystem då. Vi bjöd in flera stålleverantörer. Att provvärma sitt material. Och det här gjorde vi i oktober förra året. Och det här är ju speciellt när man bränner vätgas. Det var många frågetecken. Alla har lite det här generella med vätgas. Man tänker att det är farligt. Men rätt hanterat, rätt säkerhetstänk. Så är det som killarna sa som gjorde det här, en av våra lättaste gaser på det sättet. Det viktiga för oss här i samarbete med stålindustrin var ju att se att stålets kvalitet inte försämrades. När man bytte från gasol till vätgas. Och det visar när vi gjorde den här vätgas- och syrgasförbränningen i värmningen här i ugnen, så är det vad alla analyser gav, inga försämringar, snarare tvärtom på stålets kvalitet. Och det här var ju en avgörande svar vi fick för att kunna gå vidare i våra diskussioner. Och det är speciellt det här för att när man bränner vätgas och syrgas då blir ju nästan bara, eller 99% vatten. Av ugnarna. Så det är, man måste kunna mäta i sådana atmosfärer också. Så det är speciellt. Då tog vi nästa steg och nu börjar vi närma oss i fullskala. Och då diskuterade vi Ovako som ville diskutera vidare. Och som jag sa, Ovako har jobbat mycket med att få ner sitt CO2-utsläpp. De har elektrifierat de ugnar som går att elektrifiera. Och de har bytt ut luftförbränning till syrgasförbränning i
temperaturer över 1000 grader. Och då har vi den här som vi kallar för gropugnar, som jag har markerat här med en röd cirkel. Det var här tanken är, vi ska prova i första fullskaligt steg. Hur gör vi för att byta ut gasolen till vätgas och hur kommer det fungera? Vad vi gjorde, nu är bilder från verkligheten, det är att vi tog dit ett flak vätgas från Linde, 1400 kubik ungefär vätgas. Vi kopplar in oss på befintliga flödesträckor för gasol. Och det här gör ju då, om man tänker förlängning, att sådana här inkopplingar gör att man skulle kunna växla, eller kan växla mellan bränslen beroende på rådande situation, mellan gasol och vätgas. Så här gjordes en inkoppling. Och nästa bild här, det är mycket rött i de här bilderna, men när jag ser till vänster så ser ni gropugnen i Ovako Hofors, där vi eldar vätgas och syrgas. Man ser att det är en låga där. Till höger så ser man vår ugn i Älvsjö, också syrgas och vätgas. Och där ser man, den här brännan är in operation, så den har här en vätgaslåga, fast den syns inte. Och vi värmde i Ovako, så hade Ovako det kullagerstål. Nästan 25 ton värmdes med vätgas och syrgas. Och man gjorde... Ursäkta Per, tiden börjar ta slut där. Japp, jag har precis sista bilden här. Man gjorde försöket och valsa, och man följde också upp med kvalitet och mätte med prover på allting, och allting håller kvalitet, vilket är det viktigaste när vi byter bränsleslag. Varsågod Mattias. Tack Per. En fråga till dig. Hybrid är ju där de flesta förknippar med stål utan kol. Men ni var ju faktiskt först i världen med att värma stål med hjälp av vätgas. Hur kommer det sig att ni började testa denna teknik, och alltså vätgas-syrgasförbränningstekniken? Och tror du att det är någonting som kommer att inspirera era konkurrenter möjligtvis? Det tror jag alla gånger. Men varför vi hade den här, det var att vi har ju sedan 30 år nästan tillbaka efter samarbete med Ovako, och vi har ju utvecklat syrgasförbränningstekniken. Så det blev ett naturligt steg i dialogen mellan oss att titta på möjligheten att då fasa ut det fossila bränslet mot vätgas. Bra, tack så jättemycket Per. Så nu har vi faktiskt Björn Aronsson med oss på telefon här. Det blir inte en speciallösning. Jag hoppas att det går bra, där Björn får prata och jag får visa hans presentation. Där vi hoppar tillbaka i programmet igen. Ser alla nu? Nej, vi ser det inte. Kan du komma? Ser ni presentationen nu? Ursäkta det här strulet. Ska vi snart vara på banan igen. Så där. Nu ser alla, hoppas jag. Så då så Björn. Välkommen att prata om svensk vätgasstrategi och vad en sådan bör innehålla. Och jag hoppas att det funkar och att jag hörs på det här sättet. Jag hör det bra. Jättebra. Tekniken har inte varit snäll mot mig på morgonen här, så jag uppskattar att det går att lösa på det här sättet. Ja, låt oss titta då på den svenska vätgasstrategin som har nämnts tidigare här.
hur bör den se ut? Och det vet vi inte ändå. Som sagt, det är ju Fossilfritt Sverige som har ansvar för den och man anlitar RISE för att koordinera arbetet. Så låt oss klicka vidare till nästa bild. Ja, varsågod. Bilden visar. Tack. Det här är den samlade bilden runt ett hållbart samhälle som vi har jobbat tillsammans inom hela EU-apparaten. Och här ser vi då, som sagt, vad vätgas är vår vanligaste industrigas. Så att där har den ju en förankring sedan många årtionden i mitten på bilden. Men det är ju först nu på senare tid som man inser den enorma energilagringsmöjligheten och den fina energibäraren vätgas som kan fylla funktioner då i många delar av vårt samhälle. Och det är det den här bilden ska illustrera. Och det är också jätteviktigt att vi då tar ett systemperspektiv runt vätgasfrågan så att man inte gör en stuprörsfråga, för då löser man inte alla problem. Det vi ser här det är ju att bilden visar att den kan hjälpa förnybar energi in i systemet. Vätgasproduktionen kan hjälpa till att balansera nät. Och de biprodukter vi får vid framställningen av vätgas kan få en funktion i andra delar av samhället. Värmen kan användas i ett fjärrvärmenät. Syrgasen kan användas till andra funktioner. Vi har då i transportsektorn idag tittar vi ju på alla delar av transportsektorn där vätgas kan fylla en funktion. Och det kommer över tid att utkristallisera sig lite mer då vad den gör bäst nytta. Och i byggsektorn kan vi hjälpa till då att balansera energi, att lagra energi helt enkelt över tid, mycket lång tid. Och det EU säger här, det är ju nyckeln är då sectorial integration, att låt oss inte nu bara titta på det branschvis utan branschöverskridande. Där kan vi finna de fina synergierna som gör också att ekonomin i närtid går ihop. Vi kan ta nästa bild, tack. Vi visar den nu. Och då är det som sagt ett väldigt glädjande att Sverige tar fram en vätgasstrategi. Vi fick beskedet här i somras, då utav Fossilfritt Sverige. Och det vi säger är viktigt här då, det är att den är kopplad till de strategierna som kom den 8 juli från EU. Både den integrerade energisystemstrategin och EUs vätgasstrategi. Det är viktigt att vi kopplar strategin till våra klimatmål. Och ett syfte till att vi då tar fram en svensk vätgasstrategi, det är ju att kopplat till det fina arbete som är gjort då i de 22 färdplaner som Fossilfritt Sverige får till sig. Och där man ser att vissa branscher har inte riktigt kommit igång med arbetet att inse att vätgas kan vara en möjliggörare för deras bransch. Och vissa branscher har övertecknat vissa resurser. Jag tänker på kanske då biodrivmedel och el till viss del här. Och då kan ju vätgas ha en funktion här att frigöra sådana resurser så att vi får fram ett mycket bredare totalt arbete och möjliggör att det är lättare för de färdplanerna att nå sina mål. Vårt energisystem har stora utmaningar idag, det vet vi. Och då är det väldigt bra att vi räknar på vätgasens möjlighet här då i att både balansera nät, kunna hjälpa till att kapa effekttoppar. Och framförallt lagra energi över tid, som vi tror kommer att vara en nyckelfaktor. Det är viktigt att adressera den förnybara energin, den mängd förnybar energi vi ska ha in i vårt system. Så det hoppas vi också att strategin ska adressera på något sätt. Och sen får det inte bli en smal strategi. Här måste ju alla branscher få vara med och få tycka till och komma med sina inspel. Och det förstår vi i dialog med Fossilfritt Sverige att det har varit ett enormt intresse från olika branscher just kring vätgasstrategin. Och jag nämner några här bara då i form av industri och energi, transport, bygg och jordbruk. Men det finns ju fler. Det viktiga är att det är inte bara de här punkterna utan det finns ju många
andra bieffekter här och det är ju att vi kan skapa oerhört mycket intressanta nya jobbtillfällen. Och att vi då ser också att det här kan bidra till ett större systemtänk runt vårt energisystem så vi får en bättre försörjningstrygghet helt enkelt över tid. Vi kan ta nästa bild. Vi visar det nu. Och här är en studie som vi gjorde tillsammans då, Sweco SP som heter RISE idag och Vätgas Sverige redan för 5 år sedan. Då gjorde vi en skanning av vätgasens potential i samhället. Och jag tycker fortfarande de här punkterna är väldigt relevanta idag. Och det är fortfarande då, väldigt viktigt att få ner emissioner. Om man nu tittar på i de processer och i de fordon som vätgas kan användas så är det ju noll emission då i själva processen. Vi har väldigt fina företag som gör en väldigt spännande resa nu och vi ser att exporttillfällena är mycket stora. Vi kan med en mer aktiv politik skapa ytterligare en mängd arbetstillfällen. Det stärker ju våra varumärken både i företag och som nation. Så att mycket på forskning och utvecklingssidan. Och det ser vi ju verkligen en rejäl uppväxling. Och det senaste halvåret här nu har ju varit ett mycket stort intresse kring vätgas. Jag nämnde tidigare försörjningstryggheten som ju är en väldigt viktig fråga som är högt på agendan idag. Och med hjälp av energilagring som vi då kan göra lokalt och regionalt så kan vi backa upp vårt nationella nät. Och då får vi till en större systemflexibilitet som ju kommer att behövas med de utmaningar vi står inför och de behov som marknaden har. Jag tror det var min sista bild, så det var ganska snabbt och koncist. Vi ser mycket fram emot vätgasstrategin. Vi vet att det nu i november är skrivarmånad för Fossilfritt Sverige och RISE. Och man har målet att vara klar i december för att göra en överlämning till regeringen då i januari. Och det ser vi mycket fram emot som sagt. Då. Det är många europeiska länder nu som har tagit fram sina vätgasstrategier. Så att det är hög tid att Sverige också är med i den grupperingen. Då tackar jag för mig. Sista bilden. Stort tack Björn. Skönt att vi lyckades få till det här trots allt. En fråga då. Vi hade ju tänkt ha med Fossilfritt Sverige här med oss idag. Men tyvärr hade de inte möjlighet. Gissar att ni har haft en del dialog med varandra i arbetet med strategin. Är det något extra som du nu skulle vilja passa på att skicka med nu när du har chansen? Ifall det så att de skulle se på det här seminariet i efterhand. Och då menar jag om det är någonting särskilt som du kanske upplever att de kanske inte riktigt har tänkt på än så länge. Ja, alltså det är ju väldigt kort tid de har på sig att ta fram ett dokument och förväntningarna är ju förstås väldigt höga här ifrån oss och från industrin och alla intressenter. Så att jag ser att tiden blir en utmaning för dem. Men det viktiga är ju att lyssna på de aktörer som har erfarenhet och har jobbat med vätgas på olika sätt. Och jag hoppas att man verkligen tar sig tid att kvantifiera vissa saker. På sidan 3 där så har jag ju plockat upp några av de punkter som jag tycker är viktigt som man inte får missa. Sen tycker jag det är viktigt att man också ser jämför med andra länders strategier. För vi är inte en egen bubbla och en egen ö här utan vi jobbar då ihop med energisystem och tillgången till teknik och så vidare på en global marknad. Så det är för mig väldigt viktigt att vi väger in hur omvärlden också hanterar vätgas och drar nytta av det. Mm. Så att gärna, jag vet att det är ont om tid, men gärna kvantifiera då som sagt vad möjliggöraren vätgas är i utbyggnad av energisystem, mer förnybar energi och arbetstillfällen. Det vill jag se siffror på. Mm. Du nämnde att den svenska strategin bör vara kopplad till EUs vätgassektors kopplingsstrategi. Vilka frihetsgrader finns det egentligen vid framtagande av nationella strategier? Alltså hur slaviskt bör man liksom följa EU-linjen? Har du en uppfattning där?
Ja, om vi ser vad som kommer i Green Deal och hur strategierna här uttrycks, så upplever jag att vi går in i en tid där det blir mer och mer uppstyrt. Och det är förstås kopplat till hur vi jobbar med klimatmålen och hur vi uppnår dem. Och det är väldigt tydligt att vi ligger efter det arbetet. Och så att jag ser framför mig faktiskt en tid där det blir mycket mer uppstyrt. Vi har ett antal direktiv nu som kommer att uppdateras under Green Deal. Och de kommer ju, vad det verkar, bli mer kvantifierade och mer uppstyrda. Och EU säger också att man tvekar ju inte på att ta in verktyg som kvotplikt och lagliga medel för att styra då emot den här gröna vätgasen. Att få ner emissionerna helt enkelt. Så att jag ser framför mig en mindre frihet. Men det behöver inte vara så negativt, utan det finns också mycket pengar som nämndes här tidigare. Så jag blir klokt så finns det också oerhört mycket mer stöd för att genomföra en del aktiviteter som vi vill göra. Ja, vi ser ju, vi hörde från Linde här tidigare om väldigt stora industriprojekt och hybrid och så vidare. Då finns det möjlighet att EU är med och stödjer sådana initiativ. Så att det finns ju både för- och nackdelar med en starkare EU-påverkan på vårt arbete här. Mm. Bra. Jag tänkte passa på att ta en fråga från publiken här. Räcker elen i Europa för att både kunna vara självförsörjande på grön vätgas och grön el till Europa, eller behöver importeras också? Ja, det är en jättebra fråga. Alltså att över en natt gå över till att producera bara grön vätgas, det är ju inte möjligt. Det är det jag tycker vi ser i de här EU-strategierna, att man jobbar ju då både med el och gas som energibärare för möjliggörare. Vi ser ett antal mycket stora projekt nu. Vi har pratat om de här 40 gigawatts-projekten där man lägger produktion då i norra Afrika och Ukraina för att förse Europa med tillräcklig mängd vätgas. Och Portugal har ju ett väldigt intressant projekt då där man har mycket solenergi för att producera grön vätgas som sen ska skeppas upp då till Beneluxländerna och till den delen av Europa. Så att på energisidan blir det en utmaning, men vi har ju enormt mycket energi då som vi inte tar tillvara på. Så att utmaning blir det, men jag är övertygad om vi tänker ur ett systemperspektiv då, så kommer vi hitta lösningar till det. Och det är inte bara elektrolys, utan vi har ju även möjligheten att reformera biogas, förgasa biomassa. Så att det finns fler sätt att tillverka vätgas på. Så sant. Ja, stort tack Björn. Vi går vidare i programmet nu till nästa session som berör de ekonomiska förutsättningarna för elektrolys. And here I think we're going to start with Magnus Thomasen, who is a research area manager at Sintef. So please start, Magnus. Thank you. Jag tror jag gör detta på norska, hvis det är okej för er. Ta in lite svenska ord där jag får till. Tack för att jag får presentera idag. Jag ska säga några få ord om kostnadsutveckling för elektrolysörer framåt 2030 och 2040. Det här är lite ett litet utdrag av en större studie som vi har gjort på Sintef på olika elektrolysteknologier och hur elektrolysproducenter och andra litteraturstudier ser på teknikutvecklingen framåt. Först bara två ord om olika typer elektrolysörer. Det är i huvudsak tre olika elektrolysteknologier som man jobbar med. Man har två teknologier som är
låg temperatur, alkalisk elektrolys och membran eller PEM elektrolysörer. Båda de opererar under 100 grader, under kokpunkten för vatten. Och skillnaden är egentligen mest på laddningsbäraren, om den är alkalisk OH- eller sur O+. Och så har vi en högtemperatur elektrolys, SOEC, som opererar vid mycket högre temperaturer, 600 till 1000 grader C. Och fungerar då med damp som födgas. De kostnadsutvecklingstalen som jag kommer att visa idag, de angår mest alkalisk elektrolys och PEM-elektrolys. För där har tekniken kommit längst och där är det mest installerat kapacitet. Först lite om hur de olika teknologierna fungerar och kapacitet och verkningsgrad och också utvecklingspotential framöver i tid. Den sliden här är lite vissig, men bara för att förklara lite på x-axeln här så är det effektiviteten till systemet i elektrisk effektivitet. Och ju högre upp på axeln man kommer, ju lavere driftskostnader, OPEX, har man. Det man ser på den axeln här är strömtäthet eller hydrogenproduktionskapacitet per areal av cellerna. Och ju högre upp i strömtäthet man kan jobba, ju lägre kapitalkostnader kan man säga, i hvert fall innanför varje teknologi. Det man kan se här är att en högtemperatur elektrolysör, för den jobbar vid mycket högre temperatur och brukar damp som födgas, så har den en mycket högre, potentiellt mycket högre elektrisk verkningsgrad. Hvis man kommer över 100% här så måste man ju då ha extra värme till processen i tillägg. Medan PEM och alkalisk elektrolyse, de jobbar med ungefär samma verkningsgrad. Men PEM-elektrolysörer har möjligheten till att ha en högre strömtäthet, en mer kompakt enhet än det alkaliska elektrolys har. Också två, tre ord om vad elektrolysproducenterna säger om olika KPI:er för de olika teknologierna. När det gäller minimum driftspunkt för de olika elektrolysörerna, där har vi en liten skillnad mellan PEM och SOEC och alkalisk elektrolys som inte kan gå lika långt ner i driftspunkt. Det måste ha lite högre ström hela tiden. Högtemperatur elektrolys tar längre tid att starta upp. Du måste värma upp systemet före du kan starta produktion. Så det tar det lite längre tid. Och för dessa olika teknologierna så är det PEM-elektrolyse som har möjligheten till att ge högst hydrogentryck ut av elektrolysen. Medan alkalisk och SOEC har lite lägre tryck ner till från atmosfärisk upp till 15-20 bar ungefär. Så till huvudsaken i denna presentationen som går på kostnadsutveckling. Först lite om installerad kapacitet. Det har ganska mycket att säga för kostnadsutvecklingen framöver. Denna grafen här visar annonserad eller installerad kapacitet av olika elektrolysörteknologierna från 2000 och fram mot 2030. Det är tagit från IEA Hydrogen Project Database och visar att vi har en exponentiell växt i kapaciteten till de olika teknologierna. Både PEM och alkalisk växer nu från 2015 till 2020 exponentiellt och man ser också vidare växt fram mot 2030. Och man ser också att SOEC har en ökt planlagt växt framöver. De stora gröna eller de prickarna här, gröna prickarna här är Power to X planer som där man inte har lanserat vilken teknologi de vill gå för än.
Og her har jeg plottet inn EUs målsetning for 2030 med 40 gigawatt installert kapasitet. Og basert på den veksten vi ser framåt, så ser det jo ut som det kan nås i 2030. Her er to eksempel på installerte elektrolysører eller som blir installert, hvor SINTEF koordinerer EU-prosjekter. Vi har et anlegg i Nord-Norge i Finnmark, hvor det skal installeres et 2,5 megawatt PEM-elektrolysanlegg utenfor en liten by i Hammerfest, og et 10 megawatts anlegg i et raffineri hos Shell i Tyskland. Og når de startet opp, de prosjektene startet opp, så var de elektrolysørene ganske store, mens nå så ser man at det er større annonserte installasjoner som kommer, så det går ganske fort snabbt denne utviklingen her. Mye av den kostnadstallene som jeg presenterer her, det er basert på litteraturdata, og her har vi et eksempel på en studie som er gjort i 2019, Nature Energy ble publisert. Men det er en del svakheter i disse studiene. Denne studien her har en svakhet i at de ikke har gått inn og tittet virkelig på hvor kostnadstallene kommer ifrån og hva som er basis for dem. Mange av de kostnadstallene her er bare anslag, ingen utrekning på hur disse kostnadene kommer fram, og det er heller ingen tanke på hvor store anlegg er, så det kan være kostnadstall for en kilowatt elektrolysør og sammenlignet med kostnadstall for 10 megawatt. Så det vi har gjort er at vi har gått gjennom alle disse tallene her, pluss flere, og tatt bare med oss de som virkelig baserer seg på en kostnadsanalys av teknologien, og klassifisert dem i ulike alkalisk og PEM. Og i tillegg så har vi også gjort en analys på å se på hur disse kostnaderne er plassert både på skala, i større storlek på elektrolysøren, og i tid. Og da får vi to grafer som ser sånn ut, en for alkalisk elektrolys og en for PEM-elektrolys. Og vi har også utviklet en tilpassningsfunksjon som baserer seg både på kapasitet, installert kapasitet, som er Q her, og en teknologiutvikling og læringseffekt i tid med to tilpassningsfunksjoner, alfa og beta, som da kan være en scaling-faktor og learning rate for teknologiene. Og utifrån dem så får vi da en god beskrivelse av teknologiutviklingen fremåt. Så for å se på hur denne grafen eller denne ligningen da beskriver framtidig kostnadsutvikling for de två teknologierna, så har vi disse två graferna här. Det här är ju då en beskrivning av hur ska vi se si, både elektrolysproducenterna och också det akademiska miljöet som har gjort kostnadsstudier framöver i tid anser möjligheten för kostnadsreduktion av de olika teknologierna fram mot 2040. Och det man ser är att på alkalisk elektrolys så ser vi en jämn teknologiutveckling, en jämn förbättring av teknologin när det gäller kostnader och också en relativt stark skaleringseffekt från 10 megawatt här till 60 megawatt. Och i 2030 perspektiv så kan man räkna med att kostnaden kan komma under $500 per kilowatt. Men för PEM elektrolys så ser man en mycket mindre effekt av skala från 10 till 60 megawatt, men en mycket starkare effekt på learning rate, alltså hur mycket man förväntar att teknologin ska förbättra sig med tiden. Då måste jag säga att detta här är ju då en förväntning från mycket från oss och från akademiska studier och man kan kanske anta att
optimismen runt PEM-utveckling är lite högre än Volkalisk i de studierna som har blivit sett. Och att man ska se på tallen här ut i 2030-2040 perspektiv med lite osäkerhet. Men ändå, båda teknologierna kan man förvänta har en väsentlig kostnadsreduktionspotential framåt 2030 och 2040. Och så bara säga lite om de olika kostnadselementen i en elektrolysör. Detta här är tagit från en kostnadsanalys från NREL i 2019. Och där har man tre olika kostnadstal för ett installerat anlägg. Första är själva stacken, själva hjärtat i elektrolysprocessen där man spaltar vatten till vätgas och syrgas. Och så har vi balance of plant som då består av kraft, elektronik runt stacken, allt möjligt med pumper och separatortanker, torksystemet. Och i tillägg till de kostnaderna så måste man också räkna med en kostnad för installation och en förtjänste hos producenten. Och idag så står ju ungefär stack och balance of plant för ungefär 50-50. Men man fram mot med högre volym ser att man har en kostnadsreduktion på alla saker och stack kanske kommer ner på en tredjedel av totalkostnaden i stora kvanta. Och med lavere kostnader och mer standardiserade system så kan man också anta att installationskostnader går lite ner. Så för att summera upp presentationen, det vi ser idag och framöver mot 2030 är en exponentiell växt inför installation av elektrolysörer. Och baserat på de annonserade projekten som finns idag så ser det ut som att man kan nå 40 gigawatt elektrolyskapacitet innan 2030 i Europa. Det är många projekter som också inte är med i den IAR-databasen, så summan är egentligen lite högre än det som är på det bilden här. Och man kan också se att kapitalkostnader på under $500 per kilowatt för både PEM och alkalisk elektrolys är absolut möjligt att se för sig i en 2025-2030 perspektiv. Så det var det jag skulle säga. Tack för att du fick presentera. Tack så hemskt mycket Magnus för din presentation. Det är ju trevligt att kostnaden för elektrolysörer ser ut att fortsätta gå ner i pris. Jag tänker vi sparar frågorna inte en stund och så släpper vi istället in Carl Lindblad som är projektutvecklare på Sveavind Offshore. Hallå. Varsågod Carl, ordet är ditt. Tack så mycket. Ser ni möjligtvis en presentation nu? Vi ser dig i bild, men nu ser vi en presentation också. Underbart. Ja, jag heter Kalle och kommer från Sveavind Offshore. Jag tänkte börja med att säga vilka fantastiska presentationer det har varit än så länge. Verkligen jättespännande. Och jag ska försöka att inte upprepa allt för mycket vad som har gått igenom tidigare. Utan fokusera lite mer på marknaden och vad vi sysslar med idag, kan man säga. Jag kan gå framåt däremot där. Ja, vilka är vi? Sveavind Offshore arbetar i grund och botten med att projektutveckla havsbaserad vindkraft. Och det ledde ju över till en koppling mot vätgasen för ungefär 4 år sedan. Då man började verkligen se det här sambandet mellan eller vindkraften generellt och vätgasen, att det finns väldigt mycket synergieffekter och väldigt mycket positiva saker som kommer utifrån den. Och det ledde att vi började se över vätgasfrågan, kan man säga, parallellt. Och det grundade sig väl lite i vår värdering emot vad hela klimatomställningen är för typ av problem. Att det är ett flerdimensionellt problem och det kan inte lösas med en lösning som... Det finns inget magiskt som löser allting. Så man måste arbeta på flera olika fronter samtidigt. Samtidigt som det kanske
försöka röra det vidare, utan det är samarbeten mellan olika aktörer, sektorer, branscher som måste tillsammans arbeta i en riktning. Det här tankesättet lite grann och det arbetet gjorde att vi uppmärksammades från energimyndigheterna och blev utnämnda nu i höstas till en strateginod för energimyndigheterna i den här frågan, där vi ska försöka pusha fram vätgasen i Sverige via olika typer av demonstrationer och gynna kunskapsutbyten och liknande. Och det vi jobbar med, kan vi säga, just nu är ett antal fallstudier som inte egentligen ska beräkna fram potentialen av vätgasen som vi alla tror jag börjar känna till, utan mer fokusera på att ta fram faktiska ekonomiska case för investerare att gå in i. Helt enkelt ta ett snack till verkstad. Ja, marknaden idag, så ni har ju gått igenom ganska ordentligt det här med EU och ett ökat intresse, och det känner ju vi av också, att de här sista kvartalen har ju varit ett enormt ökat intresse. Men vi ska säga att redan för något år sedan så fanns det redan bland investerarna ett ganska stort intresse inom det här. Och det är väl någonting jag vill att man ska ta med sig ifrån det här också, att det finns investerare som står på kö för att gå in i den här typen av projekt. Det handlar väldigt mycket om är att kunna hitta samarbeten där det finns projekt som är bra och det blir en bra kommunikation emellan. Och det handlar om att utveckla dem. Och Inhybrid, som nämndes tidigare, är ju ett jättebra exempel på där det här börjar ske och skapar mycket momentum i frågan. Om arbetet där fortsätter och när det väl börjar producera, så handlar det ju om såna enorma volymer av vätgas som kommer produceras, att det kommer påverka marknaden ganska väsentligt via att det kommer bli olika typer av sidoeffekter som kommer fram, och även själva teknikerna kommer utvecklas i och med den typen av storlek på projekt. Och det sker ju runt om i Europa nu ett antal sådana grejer. Sen, för att förbättra, kan man säga, de ekonomiska casen, så som många tidigare nämnt också, så finns det ju mycket synergieffekter och kringförhållanden som man ska fokusera på. Och det är ju någonting som vi försöker att väva in i de ekonomiska casen som läggs fram, i och med att det finns väldigt mycket olika delar. Men det finns också en hel del saker som måste, och som jag vet att Energiforsk har samlat här lite grann för, i att ta reda på vart man kan forska inom. Så finns ju en hel del saker där marknaden inte är helt etablerad och det kanske är svårt att ta fram ekonomiska case för hur man förutspår att det kommer bli. Nätbalansering är ju ett av dem där alla pratar om att det finns väldigt mycket potential, men det kanske är svårt att veta precis hur man ska kvantifiera det i en ekonomiskt case. Från de beräkningar vi har gjort ska vi säga att vi kan väl se kostnader. Jag vet att Hans, du nämnde tidigare kostnader runt 44 svenska kronor per kilo. Det vi har sett är väl kanske klart mindre och att det är lite konkurrenskraftigare idag än vad man tror när man väger in de här kringeffekterna. Men det beror lite grann också på projektet som man kopplar det till. Det finns vissa användningsområden där det funkar bättre och vissa där det funkar sämre, och vad det konkurrerar med. För det finns vissa priser som kanske är konkurrenskraftiga på, till vissa användningsområden där idag det används vissa typer av fossila möjligheter. Och, ja. Det är kanske inte dags att ställa om alla sektorer samtidigt. Sen, som nu presenterades av Magnus här precis innan, så det sker ju en ganska kraftig utveckling av vätgasteknik, och hur vi därför ser på den här frågan är ju också att oavsett vilken aspekt du har idag så kommer den utvecklas med tiden. Och det har ju kommit indikationer om att nu när det börjar bli klart med en industriell process och linarbete på det här, att priserna kommer sjunka ganska kraftigt. Jag kommer inte ihåg vilken leverantör det var som nämnde det, men jag hörde någon förutspåning på att det skulle droppa 50% av capex-kostnader inom de närmaste åren och sen kanske 50% igen, bara på grund av att processen blir mer planerad, kan man säga.
Och marknaden utvecklas ju ganska kraftigt nu i och med att mer förnybart kommer in och intresset i det här blir mycket större. Vi ser att folk vill ju bli gröna och är beredda att betala kanske lite andra saker för det också. För att vi vill promota det. Och i och med att nätbalansering och liknande undersöks via Cordinet och liknande så utvecklas det också och skapar ett väldigt bra marknad för vätgasen. Och en viktig aspekt tror jag som man inte får glömma heller är att den fossila marknaden kommer ju också förändras. Vi sitter i en situation idag, men jag tror det är ingen som förutspår att de fossila priserna kommer sjunka eller skatterna kommer sjunka. Så när vi kollar och kommunicerar med olika typer av stora industrier så handlar det ju om att göra analyser och kost som sträcker sig över längre tider. Investeringsbeslutet handlar ju om att är det dags att göra det idag eller imorgon. Beror lite grann på när i tiden vi lägger att man vill tjäna in de här pengarna. Och idag så kanske det handlar om att också att lägga investeringen idag är värdefullt för att kunna få den här lite credden. Att vara först på marknaden med att verkligen promota fram det. Och det är just väldigt mycket momentum som trycker på det. Men ja, sammanfattningsvis, vad vi håller på med just nu är att samla in projekt för att ta till investerare som står på kö och försöka få dem ekonomiskt hållbara. Det var jag, lite snabbt. Tack så mycket för mig. Ja, jättebra. Tack så jättemycket, Carl. Har vi en bunt frågor här då, som jag tänkte ställa både till Carl och Magnus. Vi har ju hittills pratat om elektrolys på den här sessionen, kostnaden för elektrolys. Hur skulle ni säga att den kostnaden står sig för andra kostnader att tillverka vätgasproduktion på? Vi hörde ju Hans tidigare nämna förespråka via förgasning exempel, att det är någonting han tror starkt på. Har ni någon kommentar på det? Vi kan väl börja med Magnus. Ja, jag kan börja. Ja, det är en stor diskussion och jag tror inte att det finns ett lätt svar på den frågan. Annat än att båda teknikerna vill vara ha läggskostnad. Det beror väldigt mycket på prisen på insatsfaktor, alltså el, pris på el, pris på gas och tillgänglighet. För en vätgasproduktion med CCS för exempel, så hvis du har en hydrogenproduktionsanläggning på västkusten i Norge med ett gasnät rätt in och CO2 rätt ut till ett lager i Nordsjön och brukar vätgasen där, så vill jag nog tro att det är billigare. Men hvis du ser på ett ställe som har mycket vind i England, för exempel Skottland, och inte så mycket överföringskapacitet, nätkapacitet, så vill du få mycket billigare el, och då vill kanske vätgasproduktion med elektrolys vara billigst. Så det vill vara lokala variationer. Och ingen är bäst på allt. Jag tror Magnus var ju fantastiskt där. Vårt fokus ligger ju framförallt mot elektrolysen på grund av kopplingen mot vindkraften som vi arbetar med, ska vi säga. Så att Magnus är mer än bättre svar på det här. Ja, de är jättebra. Precis, och en liten följdfråga där, Carl. Hur pass viktigt är det för er att ni själva som tillverkar vätgasen, eller duger det med att man säljer elen, att man öronmärker en viss el som ska gå till att framställa vätgas på? Huvudaspekten för oss är ju att få igång vätgasen i Sverige. Det är det vårt mål är. Och på vilket sätt det sker och vilken roll vi tar i det kan vara ett antal olika. Och det kan vara olika roller för olika typer av projekt också.
Vi vet om att i dagsläget så sitter vi inte kanske på de investeringsmusklerna att helt själva anlägga den här typen av anläggningar. Men det är någonting som projekt för projekt kommer diskuteras fram och med de investerarna eller storleken på projekt. Ja, det blir olika helt enkelt skulle jag säga, roller vi kan ta. På Energimyndighetens seminarium för några veckor sedan så nämnde ju Preem att grön vätgasframställning faktiskt är redan det billigaste idag om man då använder den för att framställa biodrivmedel på grund av kvotplikten. Är det här någonting som ni håller med om? Magnus, har du en uppfattning där? Nej, egentligen inte sånt jag vet inte helt vad jag ska säga på akkurat den frågan där. Tyvärr. Samma faktiskt. Det jag kan säga är att enligt de beräkningar som vi har gjort själva och tagit in externa konsulter på så kan man väl säga att produktionen via elektrolys är kanske klart billigare än vad som oftast sägs nu i olika sammanhang. Ja, bra. Karl, en fråga till dig då. Jag pratar mycket om att ta snacket till verkstaden. Om man skulle kunna få titta in lite i den här verkstaden då. Vad är det för typ av ingredienser som behövs för att man ska få till det här affärscaset? Få det flyga så att säga. Vad är det för saker man behöver? Jättebra fråga. Och jag kanske borde egentligen nämnt det lite mer under själva presentationen. Men det är ju en viss svårighet inom vissa typer av sektorer via att du kanske måste samtidigt bygga vätgasproduktionen samtidigt som vätgaskonsumtionen måste på något sätt tajmas. Och den kan vara ganska svår. Vi tror väl här att jobba på en ganska bred front inom olika typer av hubbar där det finns omställningar som är kanske lite lättare att genomföras i, vad ska man säga, på grund av användningsområdet. Till exempel Hybrit är ett väldigt bra exempel och stålindustrin, jag vet att Ovako nämndes tidigare också. Där är ändå förhållandevis enkelt att introducera vätgas in i de här processerna. Och att överdimensionera de systemen eventuellt något för att kunna ha ett utfall av vätgas ytterligare för att sen kunna sprida ut det är nog den viktigaste delen. Annars så handlar det just om samarbeten med olika aktörer inom det området där man vill anlägga det. Att se till så att finns det transporter som kan ställas om till vätgas i samma veva. Och det är ju ett väldigt samtal för att se till att behovet och produktionen kommer igång samtidigt. Det är väl huvudsättet vi försöker arbeta på nu är att samla ihop den typen av saker och sätta ihop. Ja. När det kommer till den ekonomiska aspekten ska man väl säga också att det handlar då lite grann också om de här med synergieffekterna. Att se till att hitta konsumenter som vill ha de resterande delarna. Kan man använda sig av restvärmen? Få in syrgasen på ett vettigt sätt och liknande. En sista fråga här från publiken. Kan tillgången på dricksvatten bli en begränsande faktor? Vem vill svara på den? Kanske du, Magnus? Nej, jag vill inte säga att det är en begränsande faktor. Vi har jobbat för exempel med att se på vätgasproduktion offshore och vad kostnaderna är för att avsalta vatten och rena vatten, sjövatten. Och det är en minimal kostnad i det stora hela, både när det gäller kapitalkostnad och energikostnad. Så dricksvatten vill inte vara ett begränsande problem. Bra. Stort tack hörni. Då har det blivit dags för den sista och avslutande sessionen där vi välkomnar fram två stycken politiker där. Det är Lorentz Tovatt från Miljöpartiet. Välkommen fram. Och det är Mattias Bäckström Johansson från Sverigedemokraterna som har suttit här i bakgrunden och lyssnat.
genom webbinariet. Om vi börjar med dig, Lorenz. Hans Kreisel sa ju tidigare under sin presentation att staten och kapitalet bör sitta i samma bord och smida investeringsplaner framöver. Är det någonting du håller med om att man bör göra, så att säga, staten och kapitalet? Ja, först och främst ska jag bara säga tack för ett inspirerande seminarium. Jag sitter ju och bevakar USA-valet nu, men så jag ska försöka liksom väcka mig själv ur den valan. Men det är ganska lätt att göra det, för att det här är ju ett väldigt, väldigt spännande ämne och väldigt, väldigt viktigt område att diskutera. Jag tror absolut att staten och kapitalet ska ha en gemensam bild här och gemensam målsättning och liknande. Och om man bara ska ta det på den övergripande nivån, så ser jag vätgasen som tillsammans med andra tekniker systembärare på olika sätt. Alltså det kan vara någonting som underlättar ett helt system, och det kan vara fråga om hur för ett system. Och utifrån det perspektivet så måste ju staten ha en roll att spela. Det betyder att staten ska undanröja hinder, staten ska bidra i de faserna av teknikutvecklingen som är i början. All typ av energiteknik har behövt det historiskt sett, att man behöver en push i början och sen så men finnas till för att sätta den här ramen som behövs. Så ja, det är svaret ja på den frågan. Håller du med, Mattias? Ja, tack så mycket för inbjudan och tack för ett väldigt intressant seminarium. Och jag tycker absolut att det behövs görs mer, och vi har varit pådrivande i det arbetet med att Sverige har legat väldigt långt efter om vi jämför med våra grannländer. Om vi gör en omvärldsbevakning och tittar ut vad som händer i andra industrialiserade länder, och där vi kan säga att de svenska ambitionerna har varit väldigt låg. Mycket har varit fokuserat just på hybrid och fossilfritt stål, men inte i andra sektorer, eller hur kan man så att säga optimera det här ännu mer för andra industriella tillämpningar och kanske för transportsektor, och där vi har varit pådrivande. Och nu börjar det väl komma lite, men här gäller det att vi hakar på och att man någonstans försöker jobba i kapp den sträcka som vi ligger nu bakom, för att vi inte har gjort tillräckligt mycket tidigare innan. Och rent konkret, är det subventioner som är framgångsfaktorn, eller? Jag tror ett problem som har varit i Sverige är att vi har varit väldigt fokuserade på det som Miljöpartiet vill, bland annat att vi ska så att säga subventionera kraftproduktion, som då skapar vissa problem och som har forcerat oss in i en mycket mer otacksam situation när det kommer till effekt- och kapacitetsbrist. Istället så borde vi ha lagt motsvarande medel på forskning och utveckling utav energilagringstekniker, vilket gör det möjligt att faktiskt använda mer värdeberoende, eller görs mer beroende av värdeberoende kraftproduktion i sådana fall. Och här så finns det absolut behovet av att titta på vilka sektorer, vad kan man använda för att se till att vi inte landar i olika former av suboptimeringar. Vi behöver inte landa om subventioner mer kopplat till så att säga driftmässigt, men investeringsstöd och liknande, för att se var kan man börja komma igång. Ja, men då bara för att kommentera det först, så känner jag mig inte alls orolig för insubventionerad förnybar kraftproduktion, därför att det är en av förutsättningarna att vi har en hög förnybar kraftproduktion. Det är en av förutsättningarna för att vi ska kunna ha en bra situation för vätgasen framöver. När det gäller subvention av vätgas och liknande, så ja, det återstår lite att se, ska jag säga. Jag tror att det första steget vi ska ta nu från politikens sida, det är att liksom lyckas skaffa oss ett helikopterperspektiv, få en överblicksbild. Vart står vi nu, vart vill vi vara om 5-10 år? Miljöpartiet har ju gått ut och sagt att vi vill ha en nationell vätgasstrategi. Vi vet ju redan att det är på gång inom ramen för Fossilfritt Sverige. Vi tycker ju också att regeringen, helst bredare i riksdagen naturligtvis, ska ställa sig bakom den, beroende på exakt hur den ser ut och så vidare. Det kan nog behöva kompletteras med annan information och vidare. Det som är viktigt med det är att här och nu vet vi inte exakt vilka sektorer som kommer vara liksom ha bäst förutsättningar för att använda vätgas. Vi känner oss ganska säkra på att industrin kommer vara helt avgörande. Där måste vi ha in vätgasen på olika sätt, inte minst stålproduktionen. Men hur ska vi bygga ut det? Ska det vara just fokuserat vid kraftproduktionen? Ska det vara fokuserat vid industriprocesserna? Eller ska vi ha ett mer liksom finmaskigt system av nät och småskalig produktion? Hur mycket ska det in i transportsektorn? Allt sånt där, det vet vi inte så mycket om ännu.
Alltså vi vet att vi vill ha det mer. Men hur ska det se ut? Hur ska det liksom vara utformat? Det är därför jag tycker att vi behöver ha helikopterperspektivet på hela frågan. Och då behövs en nationell strategi. Med det sagt, nu får du avbryta mig här. Men eller, bara kort till då. Med det sagt så tror jag absolut att politiken ska vara med och subventionera. Ja, men där håller jag med nog. Att, inte minst liksom investeringsstöd och liknande. Och där har vi ju de gröna kreditgarantierna som regeringen nu har gått vidare med. Vi har också en vidgning av industriklivet. Det har ju tidigare fokuserat enbart på de industriella processerna. Nu vidgar vi det till att också kunna inkludera byggen av elektrolysanläggningar och liknande. Hur pass viktigt är att elen vid framställning av grön nätgas kommer från just förnybara energislag? Vad säger du, Mattias? Ja, det viktiga är att det är fossilfritt och att man inte snävar in det på olika sätt. Det finns ju flera sätt att framställa vätgasen på också. Där kan vi se tekniker som även kommer med radiolys till exempel också när det är kopplat till olika intäktsströmmar. Vi kommer öppna för väldigt många olika möjligheter och här så gäller det att inte snäva in det utan titta på vilka möjligheter finns det för den här energilagringstekniken att kunna se till att man trycker undan fossilkraft och fossila energikällor. Och att man då inte missar det målet genom att göra onödiga insnävningar. Utan fossilfrihet är ju det som vi ska sträva mot och då ska vi inte snäva in det på något annat sätt heller. Ja, det är nästan så att du vill ha igång en kärnkraftsdebatt här. Det ska jag inte ge dig egentligen. Utan jag kan väl bara säga att jag tror att kärnkraften kommer att avveckla sig självt oavsett de närmsta 20 åren. Och då är det inte min viktigaste åtgärd att säga att om vi ska ha vätgas som är liksom, som inte baserar sig på fossila källor, då ska vi liksom klippa bort kärnkraftselen från det. Det är inte min viktigaste åtgärd, utan jag tror att vätgasen som sådan kommer ha en stor konkurrenskraft just på grund av att vi kommer ha väldigt lågt elpris när det blåser som mest. Alltså man får ju komma ihåg hur systemet kommer utvecklas framöver. Vi vet att vi kommer ha variabel elproduktion framöver. Vi vet att det kommer vara väldigt låga elpriser när det blåser som mest. Det är ju där en stor del av nyttan för de som vill investera i vätgasproduktion kommer. Och, ska man säga, kom ihåg, det är även där en del av den framtida avsättningen för vindinvesteringar kommer komma. Det finns ju absolut en risk att vi kommer ha en kannibaliserande marknad för vind. Och då är det jättebra att kunna ha en avsättning i form av vätgasproduktion de gångerna där det blåser som absolut mest. Så det här är verkligen, det är olika kärl som kommunicerar med varandra. Och jag ser väldigt stora fördelar med just vätgas i ett 100% förnybart elsystem. Det var inte meningen att dra igång en kärn. Nej, men vi höll oss hyfsat bort ifrån det. Däremot är det någonting som debatteras lite i Europa, framförallt i Frankrike. Så ja, just det. Det kommer till frågan när man definierar saker och ting. Så därför är det sånt. Ja, vi börjar få slut på tid där, men som avslutning, vad skulle ni ta med från det här webbinariet till politiken? Och där har ni lyssnat in, är det någonting särskilt som ni tycker är intressant eller så? Ja, men jag tar ju med mig den här spännande teknikutvecklingen och kostnadsutvecklingen framförallt. Den hade jag ju hyfsat koll på innan, men den bekräftas ju här ytterligare att vi kommer se. Alltså globalt sett ser vi nu en liksom exponentiell ökning av vätgasproduktion som är enorm. Alltså vi pratar tusentals procent i ökningstakt. Liksom. Och den kommer få väldigt genomgripande systemförändrande effekter på energimarknaden. Jag tror att det är i grund och botten väldigt, väldigt positivt. Sen är jag lite oroad över att man har väldigt höga förhoppningar på just den gröna vätgasproduktion i andra delar av världen. För Sveriges del är jag inte orolig för det. Vi vet att vi kommer ha så mycket vind i systemet så att vi kommer ha en bra möjlighet att producera just hållbar vätgas. Men ja, så att jag är lite orolig för det. Men i grund och botten väldigt positiv till den teknikutveckling och det ekonomiska fall vi ser. Eller fall. Prisutvecklingen helt enkelt. Nej, framförallt just kopplat till teknikutvecklingen som är väldigt viktig och man kan se fortskrid någonstans för att det ska vara möjligt framöver och det är ju kopplat till den verkningsgrad som man har ett systemperspektiv för vätgas och bränslecellsteknik till exempel om det är kopplat till just elsektor också eller om man ska använda elmotor på andra sidan för att det ska fungera och där så måste ju ytterligare steg ske men även att titta på just möjligheterna till andra sektorer för den restvärme som finns för användning av den syrgas
också så att man kan binda ihop det och att man då inte landar i olika former av suboptimeringar när politiker är inne och kanske då ska dra olika system, utan att man försöker verkligen se vilka möjligheter som finns, vilka sektorer kan använda bäst och var man just kanske ska använda el till och de möjligheterna. Och där så tror jag att vi har tappat mycket tid i Sverige kopplat till att man inte haft någon form av nationell strategi att börja titta på hur, vilka möjligheter har Sverige, vad kan vi göra här. Och det är bra så att säga att Fossilfritt Sverige kommer med den ingången att man kanske ska titta på det. Samtidigt så har vi varit ensamma i riksdagen under en femårsperiod att lämna förslag på det här. Miljöpartiet har röstat nej varje enskild gång om det i alla fall. Men det är bra att vi kommer igång nu i alla fall. Ja, jättekul att höra att det finns en sån ändå politisk enighet kring att vätgas är någonting att satsa på framöver. Så vi ser fram emot att ni politiker ska visa oss vägen. Stort tack, Lorenz och Mattias. Tack så mycket. Tusen tack. Och nu så ska vi runda av det här webbinariet. Hoppas att ni som har varit med och lyssnat har tyckt det varit intressant och lärorikt. Och att ni lärt er en del som sagt. Stort tack då till alla talare, får vi säga. Anna, Björn, Per, Hans och Magnus för era presentationer och kloka reflektioner. Det här var sagt det första utav fyra vätgaswebbinarier i vår serie. Nästa webbinarium äger rum den 19 november då vi kommer att fördjupa oss i vätgasens roll inom kraftsektorn. Och hoppas att ni även är med och deltar då. Och innan jag glömmer att säga det, vi har fått in väldigt många frågor här som vi tyvärr inte har hunnit ta upp på webbinariet, men vår förhoppning är att kunna besvara de här frågorna efter seminariet och rikta dem till de talare som berörs av dem. Så med detta vill jag säga stort tack alla och ha det bra.